Så har vi då en strålande försommardag nere vid Långängsbryggan i Stocksund. Solen skiner. Det lär vara en stor begivenhet på gång här. En sjösättning. En speciell båt. Och här kommer en av båtens delägare. Jaha, då har vi en av delägarna här, Guran. Och då undrar vi, vad är det som ska hända nu då? Ja, alltså nu har vi hållit på nästan 120 timmar och tätat den här tuff. Så idag ska vi sjösätta den faktiskt. Jaha, och vem är det som är kapten på båten? Ja, det är ju tandläkaren. Han har tagit med sig champagne och allting, så det ska inte vara något problem. Jaha, då har vi då Långängsbryggans handkapten nere här. Och då undrar vi, får man sjösätta vad som helst i den här bryggan? Förmodligen får man väl inte vad som helst, inte bilar och sådana får man inte köra ner dem. Men kommunen ålägger, det är ju de som äger rampen va. Och de har väl inget. Jaha, här kommer då ett ekipage. Jag tror inte att den där släpvagnen har klarat någon form av besiktning. Jaha, gubbar, vad har ni nu för tankar här inför själva sjösättningen? Det känns lite som Vasas sjösättning på något Jag tror han kör åt fel håll. Du ska köra åt andra hållet, Magnus. Vad har du för problem, Magnus? Jag måste skarva. Kan du hålla tåget med det så att du går iväg? Tampen är för kort. Vi har några riktiga rospiggar här. Du ser död. Hur kommer du ut då? Motorn surrar, ser du? Den där ska puttras upp till Vättersjö, så jag tänkte där en ringstur till Högmarsjö och sånt där. Ja, hur fort går den? Det får vi inte tala om eftersom det är en smuggelbåt. Aha, okej. Okay. Vi vill inte ge polisen allt för mycket ledtrådar. Jaha, har ni döpt den nu då, eller är det klart eller? Ja, vi håller på här lite grann. Det är i alla fall en sjösättningsskumpa på gång här. Ja, men Kärtbarn har många namn, men original heter den Tuff ibland. Sättning och döpning. Ska vi döpa den till Tuff ibland då? Originalnamnet. Ja, vi uppfattar inte. Vad ska båten heta? Tuff ibland.
Vi hittade nämligen en sån här namnskylt, handsnidad, som tillhör båten. Så den fick det namnet 1954 när den är byggd, det vet vi inte, men det blir väl ett bra namn. Kärt barn. Nej, men fan. Ja. Nu döper vi dig till Tuff ibland.